lite grann där. Håller lite där. Ja, blir lite stoppade Rådbjerg. Fredrik får börja om. Emanuel står kvar där uppe. Får inget betalt för ett bra jobb. Nej, fram och tillbaks, fram och tillbaks. Aj, aj, aj. Det här känns inte bra. Han gjorde alltså illa sen han ramlade ner här. Oh, aj. Uff. Aj, aj, aj. Du har gått riktigt illa, Niklas. Ja. Nu är Fredrik ingen kille som gnäller heller, så då får vi verkligen tro att det här är en allvarlig skada. Han är vansinnigt stark de första 45 sekunderna som han kör här. Jag tror aldrig Pansar har varit med om sån, vad ska jag säga, sån tryck. Där! Åh, när jag säger, åh, han sätter sig på foten en bit upp. Ja, det här kan vara riktigt illa, tyvärr. Ja, det kan jag faktiskt svara. Ja, fem grenar avklarade och på här sidan ledde ju Fredrik med förkrossande 41-11, men tvingas kasta in handduken på grund av skada. På tjejsidan knappt